Noll. Bajset. Ja, en okänd art av bajs. Troligen hund eller något åt det hållet. Kanske en varg i de här skogen. Det här bajset som vi ser här verkar ju ha legat ett tag. Och som vi kan se så börjar det bli lite vitt här. Vi kan kolla här. Oh, mjukt. Nästan som man kan tycka att det skulle vara varmt. Och kolla maskar i dem. Härligt. Mask. Oh. Oh. Vad är det här för sorts skit egentligen? Ja, det är veckans tittarfråga. Nu ska ni skicka in ert svar till vi har ingen mail, för vi vet inte hur man skaffar den. snabla@hotmail.com och säga vilken typ av bajs det här är. Det var allt för okänt bajs idag. Jag är vacker. Vi ses nästa vecka. God kväll.